Bond på... Jag har talsvårigheter har jag insett. Någon talpedagog? Ja, då sa vi tack och hej på den, ja. Fuck all that depressing shit, let's make a meal. Got a lot of time, only got be secure. När han passerar tomaterna. Nej, jag är för fan. Nej, jag ska upp. Kom igen, Jenny Perry. Du ska upp. Jag är upp. Jag är häst. Jag är en jävla häst. Alltså, vem fan är som mig? Jag är bäst på hela fucking serven. Kom in i mitt race, Stanley. Kom upp i min level. Nej, men jag ligger bara på 26:e plats. Jag känner mig trygg. Alltså, springa basen, det är typ allt jag säger. Ja, den är inne i basen nu redan, det är... Va? Ja! Valle löser det här. Ja, de gröna gubbarna är... Oh ja, de sprängs. Det här spelet är fullt av surprise. Uppe på tåget, Jennifer. Vad gör du? Ja, det var kul. Skitkul. Nu kommer han slå upp, de kommer slå upp. Nif? Vilken jävla kill! Mm. Nif? Ja. De är utanför porten där. Men alltså, håll i mig! Nif, en till! Wow! Wow, alltså Jennifer, wow! Du, nu tar vi och lugnar ner oss lite här. Nu är vi lite väl glada i skjuta, tycker jag. Nej, men nu vet jag vad de är. Nu är jag helt vild. Du vet vad det är. Nej, en är här och en är i trappan här. Du har min spot. Ja, men wow! En till! Ja, men wow! Helt jävla galen! För alla är uppe efterhand. Nu kommer någon här. Mm. On the stairs. Bra, Akeman. Oh! Den var bra! Det här blir en highlight! Han backar med oss i bilen. Men vad är det så fan? Vem fan är på näska? Sätt dig ner! Alltså nu! Kolla mina kort! Kolla mina! Alltså nu! Oh my god! Jag fick två paket, Mark! Jag fick två paket! Ja, helvete! Öppna dem! Men fy fan, vad sjukt! Men gör det! Men hur kan man få två? Åh, ett lila paket! Ja, och ett lila paket! Wow! Wow, 11! Wow, vad fick du? Vad fick du? Klicka på den! Wow! Åh, oh, alltså oh helvete vad cool! Är den? Satan! Ja, den där! Capitown skin, satan, den där är väl mycket pengar. Är den? En guldig! Nej, helt sjuk. Nej, inga, men... ingenting är väl pengar. Är den inte? Jävlar vad fin den är. Jag öppnar med nästa. Åh, en! Ja. Ja, den var... Åh, wow! Den här var ju... Wow, det är vit! Wow, öppna! Alltså, wow! Helt sjuk. Hon bröt ihop. Macke! Du är ju... Jag ska inte ljuga, jag ska aldrig mer skrika igen. Oh. Spela Klaus Pärl. Mm. Två mitt. En är klonkad. Har någon connect? Var inte han. Snyggt! Du har folk inne då. Här. Såg ni att jag fick han i headshot utan siktet? Hur sjukt var inte det? Men alltså, mina HS är ju helt vilda. Jag är på... Va? Jag är inte ens... De är för fan nere! De är på det. Snyggt. Come at me, ni vet exakt. Jag tänker sitta kvar här.
Inte rädd. Oh, en här, här, här. Vart här? En åkfisk. Jag hoppas inte att ni kommer ikapp mig nu. Nej! Jag kom tvåa! Jag är helt sjuk! Det är ju helt sjukt! Nej, jag tar den sista kurvan. Det här suger. Nej, Jennifer, det gjorde du inte. Jo, jag kom tvåa. Nej, men det var för att du... Trea nu. De andra hade inte... Nej, du kommer komma fyra. Jag ber om ursäkt, men... Nej, nu blir det inte... Jättenöjd. Vad håller du? Padda. Nej, jag fick han på min hejar han sig. Två till slump, två till slump. Ett, två. Jag krossat, ja. Igen i min hejaramsa, det här är ju helt otroligt. Alla djungel. Jag håller sig ett... Nej, nej, nej. Åh! Oj, alltså det hände igen, jag hann inte avsluta den. Kall PHP en even. I got this, I got this. Pack, de är bet. Vem fan är som mig? Va? Fiskis, vi får en bebislama! Nej men Fiskis! Det kan vara det absolut gulligaste jag sett. Flytta på dig! Fiskis, nu har jag tre lamor. Det här är den lyckligaste dagen i mitt liv igen. Titta vad gullig den är! Fiskis! Ja! Nej men, nej men herregud! Var den plantad? Det är en är på plantad. Från B också. Det är plantad för dig. Bra, där. Så. Ja, det är en på B också. Jag vet inte var han har gått. Åh, oh, herregud! Alla dricker öl. Det var en dålig idé. Han håller den, han håller den. Inte den. Nej, det gör han inte. Vilka calls! Stanley! Nej, det är inte. Stanley! Stanley, droppa ditt... Nej, nej! Nej! Hoppla! Okej! Hoppla! Jag har följt dig i kameran här nu, Fiskis. Mm-hmm. Ordning. Ja. Och så sitter hon på vad för... Men kollade ju på streamen, ja, bara för att du satt och sa att du kom... Alltså, jag är förvirrad av mitt egna bygge. Måste du ha den här grejen här? Åh. Ja, det här är mitt. Never mind. Nu fick den effekt. Efficiency. Ja, jag hörde att det där uttalas inte så. Efficiency. Var det bättre? Efficiency. Och så fick du silk touch och unbreaking den här. Efficiency. Essensacy, ja, jo, men Essensacy är rätt bra. Jag är ju som ett barn. Ja, det där var inte en dålig pickaxe, kan jag säga. Nu ska jag kolla på West Coast hus, sen... Oh my god! Just det, jag har grävt bort allt där, ja. Oh my god! Jag ser inte du uppdöda här nu. Hans tangenter går i ett. Kul att höra. Ja, det är mekaniskt tangent på att dra, va? ja. Det går fint. Det går. Hoppas det hörs på streamen också. För min del är det lugnt.
Kan du ge mig ditt bästa wave? Nej, jag är lite osäker på vad en whale är. Ja, jag måste, jag blev också lite... Whale! Vad bra det var, Stanley! Du kan ju! Juhu! Något den stilen kan vara. Jag känner att jag inte presterat så bra på det här spelet. Jag måste ju fan step it up. Jag tänker att jag ska göra något sjukt och vara här uppe. Här förväntar sig ingen någonting. Eller hur? Ej, här är det såhär hur du vill göra healpistol om man behöver bli healad. Jag tänker att de bara kommer dundra in här och tänka så här, ah, men här uppe är ingen. Och så är de oförsiktiga. Oui. Kan de komma in där i rummet? Nej, det kan de inte. Jo. Vilken jävla spray har ni! Jag ville så himla gärna vara som Martina. Jag brukade baka så här och så höll jag på och hade jag ett litet talkshow där i köket. Akta, akta, akta! Vad är det? Du har inte fått ingenting!